jag hör någon. Det hör någon precis i dörren. Precis i dörren riktigt. Vad är din plan då? Gå och pusha dem? Är det 99an? Jag känner att det är roligare än heavy arm ammo. Longbow. Oj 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 oj. Behöver du light ammo förresten? Japp. Oh, en level 3 backpack. Oj nej, det var ju, jag menar inte det. Akta! Nu är jag här, ja. Tänkt springa runt dem. Det är ibland smart att springa runt, ser du. Kanske inte alltid det smartaste, men det fungerar ibland. Då är jag ju tillräckligt, men... Oj, ringen är på andra sidan mappen. That's not too nice. Jaha, sen har det blivit rött. Jag kan inte använda något av det där. Jag tänker springa till bilen så vi kan ta upp den. För vi har inte en chans att hinna till fots. Vad heter det? Jag behöver typ 19 damage step för nästa evo. Jag behöver 644, ja. I drive. I like to drive this shit. Man ska dock inte använda space. För det boostar då. Jag tänker boosta ifall det är någon som kommer skjuta på oss. För då sticker vi vidare bara. Du märker det. Ja, hittills kör jag ju som ett proffs. Ah, jag brukar ju hoppa ut, ja. Vänta. Kör, hoppa på, hoppa på, hoppa på. Vi boostar. Här hoppar vi av. Så vi har någonstans till att gömma oss bakom lite. Recharge my shield. Okej, okay. Jag vill veta, jag hade sett vart du är på väg. Ingenstans. Du vart jag anfann. Ja, där borta har du ju folk som fan. Ska jag pusha? Jag tänker rappla över dit, ja. Med det här som vi har här. Mm. Ja, kolla lite vad vi har. Oh. Okej. Okay. Okej, okay, let's go. Då kommer vi in i ringen i alla fall. Och jag försöker då kika lite runt hur det ser ut.
Okej, här kan vi få en riktigt bra. Nu attackerar vi. Såg du det där? Guldhjälm. Nu tänker jag springa iväg härifrån innan. Holy shit man. Här på andra sidan bara, det ser ju. Jag har guldhjälm med lila armor. Och det kommer in en care package du, från min. Jag lägger den lite som en vägg. Tyckte den var bra. Jag tänker springa in i byggnaden. Right here. Var inte. Ingen som jag såg där. Jag hör någon. Det är någon här. Var då? Antingen kommer de här i korridoren. Jag hör. Antingen där i korridoren där du, eller nere där du stängde. Där är det. Attack! New kill leader. Shot at. Round two. Down the target. Very good. We finish off the whole squad. Is up. Incoming replicator. We've taken out the champion. What? Tog vi ut champion? Give my shields a recharge. Den kollar på mig för att spela. Hur betyder det? Jag ser det uppe i. Okej, okej. Samma taktik. Tänk på. Taken fire. Lugn, jag har Phoenix kit. Försök kolla. De kommer säkert runt glaset där borta. Uppifrån. Nu har jag sprang hit. Här är det öppet i alla fall. Vänta, vänta! Jag hör hur någon springer runt här. Vart sticker du? Jag är där uppe. Jag kan höra någon. Var är du? Tango down! Den andra. Confirm kill. Nice work. Oh, guld. Sentinel guld. Så om vi tänker på tillverkning så kommer det. Upp, ett helt lag igen. Stick ner igen, stick ner igen. Det är lite lättare för oss då. Det var väl typ låsa in dem. Och så går vi hit kanske. 45 seconds. Ring aim far. Jag kan sätta och kämpa här tills de kommer, om de kommer ner. De är on farm typ. Rings close. Jag hör dem. Borde vi gå varsitt håll, liksom runt, spring och omringa då. Det är lite dumt att vi springer dock, för de hör ju det. Rings around the corner, 10 left.
Ser du dem? Jo. Ta, håll ut. Ja, pusha, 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 pusha. Var har vi ringen? Oh, ring även! Mannen! Ah! Fuck, någon skjuter på mig! Jag hinner nog inte, tyvärr. Problemet är att jag har den bakom mig. Men jag, jo, jag kanske hinner, beroende på vad det är. Där jag kommer. På dig? Bokstavligt talat på dig? Jag är på väg, jag är på väg, jag är på väg. Jag har inte riktigt tid. Yep. Vänta, vänta, jag måste fixa. Här är röd Evo shield here, level 5. Är det så? Okej, jag byter den. Problemet är att den är tom. Fuck. Nej, jag kör dem på min andra då. Vänta, vänta, nej, jag fann den. Där har du. Nej, men det hjälper inte, det hjälper inte. Nej, jag måste ha Phonix kit, för det var helt tom. Jo, men den här ger fullt. 45 seconds. Nej, det ger inte. Jo. Jo, det gör det visst. Men, ja, okej okay, då. Då hade jag ju 4 sådana. Har vi något snabbare sätt att ta oss till ringen? Jo, vi har linor, säger jag. Vi har 4 kills. Hur många har du? 7. Vänta, jag tar en care package. Jag har guldhjälm och röda armor. Har du lite shotgun mot mig? Nope. Jag tänker inga springer. Oj nej. Nu jag går nära till nästa. Jag har allting. Vi har ju den där zipplinen. Zipplinen. Ja, men den är spring. Zipline, jag tar zipline upp. Men du tog inte hela vägen upp, va? Nej. Vi ska kunna sätta här i ringen. Det är inte ditt. No. Så vi har någon här i närheten. Jag tänker springa hitåt, ja. Fem squads left med oklara antal personer. Ja, vi ska inte skjuta så där långt. Jag har ingenting att skjuta så där långt. No. Då springer jag över. För då, jo, vi springer över för då har vi ändå skydd. Och kommer de så får de komma. Nej, vänta, hamnar vi precis. Nej, vi hamnar inte innanför ringen. Fan. Det ska vara så perfekt. Vi måste in.
Rings nearby. 1 minute tech loss. Så still. Target spotted. Så still. Okej, vi har rätt lag på varje sida. Hur vill du göra? Rings next door. 45. Du vet ju att det är ett helt lag då. Där var det. På den sidan var det en, och på höger om byggnaden var det minst en. Jag såg en och en på varje sida. Vi vet inte hur många personer det är. Ring aim far. Half. Never thought I'd see this place again. Not least after that stunt of Silvas. Could have fed a town. Jag vill bara vara innanför ringen, ja. Och det blir jag bakom stenen här. Japp. Jag vill bara veta om de kommer. Perfekt, jag ska bli killleader och topp 1. Ring closing, och vi är du? Jag är innanför. Jo, jo. Men är du killleader? Jo, jag är killleader. 5 squads left, kan det faktiskt vara så många? Ja, men det kan också vara 7 pers. Jo, jo. Där borta på andra sidan, det är folk. Vad säger du, ska vi springa dit? Ja, vi håller oss på vår sida, för nu börjar det bli väldigt... Jag funderar på att gå här bakom och in i det här lilla huset här. Jag hoppar in i huset hit, ja. Någon skjuter. Inte jag. Zon har du tänkt dig. Kom hit. Ja, men vi har... Jag blev ingen, han tog ingen skada på mig. Ball! Där. Bakom oss. Jag springer ner och pushar han. Ja, nu ute. Jag rechargerar min sköld. Det är 4 squads left, är det? Vi är mitt i ringen. Fuck, jag har inga ammo kvar. Oh, jag har guld knockdown. Här kan inga bli bättre. Jag vet inte, jag tänker... Det är stor risk att han kommer komma från huset. 3 squads, det är 2 personer. Två squads, det är bara en kvar. Han är säkert uppe. Nej, ska vi det? Nej, hopp. Jag knockar han med armen. Såg du det där? Jo. Såg du det? Jo. Jag knockar ner han med armen. Fan vad nice. Det där gick ju fint. Du hade 11 kills, hur då? Ännu fick jag faktiskt i ringen. Alltså ringen döda någon som jag hade knockat eller någonting. För vänta, jag måste spara det där. Jag sparar senast 20 minuter. Det var ju hur grymt som helst. Så nu när vi börjar... Jag fick